På måndag kväll tar Göteborg emot AIK i ett ångestmöte för dessa två klubbar. Båda har gått knackigt hela säsongen. och Jag tror att dessa två lag kommer att vara väldigt försiktiga. Båda klubbarna har varit väldigt framgångsrika med supportrarna på plats i alla fall. Men jag tror på plan får vi se två försiktiga lag där matchen slutar oavgjort.